Och vinnaren är... Peter Tekken! Det var producenten från Calvi. Han skapat ett eget sound inom den hårda musiken. Band som David Borger, Sabaton och Immortal, alla spelat in i Peter Tekken studion Abyss. Sitt eget band Hypocrisy, och han producerat en dödsmetall perfektion. Och det gäller i högsta grad 2013 års The End of Disclosure. Ja, nu såg det väl ut som att jag vann priset, att jag kramar till Marcel då, inte. Men det är ju till Peter. Och jag har inte fått något sms med vilka han vill tacka eller så. Men jag antar att han vill tacka de orkestrarna han spelar in, så som Sabaton och andra orkestrar. Jävla vilket starkt lyse. Ja, jag kan ju berätta en rolig grej om Peter, så nu när han inte är här och sådär. Jag var ju också nominerad, Jonas Kjellgren hette jag då. Jag vann inga priser i och med min utstyrsel och så vidare. Första gången jag träffade Peter var 1994. Vi skulle spela in en demo med världens bästa band som heter Cyburners. Och vi åkte fel, vi skulle åka till Grangärden men hamnade i Borlänge. Och sen till Ludvika och sen tillbaka till Borlänge och sen till Grangärden. Så då hade Peter stått på en snöhög i 2 timmar och väntat på oss. Och sådär, för att han var seriös och så då. Och sen såg vi han, då hade han ju satanisk tatuering på vänster underarm. Och det var vi ruggigt rädda för, för att 1994 var det inte så vanligt med såna här häftighetstatueringar och så. Men i alla fall så började vi spela in med hans Hagström mixerbord. Och undrar om det var rullband eller vad fan det var. I alla fall så lät det ju jävligt bra. Och det tror jag Peters styrka är, att han aldrig har brytt sig om vad som är modernt eller vad andra folk tycker är modernt eller hur det ska låta. Utan han har en egen agenda, och det är hans egna hertz och decibel som antar har gjort att han fick det här priset då, eller något. Känner inte att säga. Så ja. Tackar. Så mycket, och jag stoppar den här båtluckan på bilen och så kanske jag hänger upp det på min vägg. Eller jag ger det till han menar jag sen på söndag. Tack, hej! Vad är han på det sämsta man? Jajamän! Jonas och jobbar med oss så jäkla mycket också, så att ärligt talat... Peter hade inte hållit ett så underhållande tal som Jonas gjorde. Helt fantastiskt.